Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag kommer uppföljningen till förra veckans klipp då jag snackade om de mest populära böckerna i min olästa bokhylla. Nu kommer vi till de minst populära. Fem, eller snarare sex böcker som uppenbarligen typ ingen vill läsa, men som jag ändå vill läsa. Mer om det alldeles strax, men först veckans öl. Den heter Fruit Train och är en suröl i stilen gåse av det extremt hypade bryggeriet Fermenterarna. Och det här är då en suröl med väldigt, väldigt många olika bär och frukter, så jag måste läsa innantill. Det är svarta vinbär, det är körsbär, det är hallon och det är passionsfrukt. Och sen så är det ju då också salt som ju är liksom klassiskt för stilen gåse. Den ligger på 4,5% och kostar 34,90 på Systembolaget. Det är ju verkligen liksom en hallonröd färg utan något som helst skum, och den är ju inte klar. Utan, jag vet inte om man säger grumlig när det handlar om suröl, men den går inte att se igenom i alla fall. Låt oss se vad den doftar. Framför allt så tycker jag att det är vinbären som kommer fram doftmässigt. Vinbär och hallon, någon passionsfrukt känner jag inte alls. Men jag tänker att det kan verkligen bidra till en fräschör som jag ju hoppas liksom balanserar upp den här ölen, som ändå är ganska tung med både körsbär och svarta vinbär. Låt oss se vad den smakar. Ja, det här är faktiskt en kalasbra öl. Den är inte så salt. Jag brukar ha liksom lite svårt med just gåsestilen för att den kan, för att den ju är salt. Det har aldrig liksom riktigt funkat på min tunga. Men det här var liksom så otroligt väl avvägt. Det finns en liten sälta, men bara liksom tillräckligt för att det ska bli en liksom kul kombo och för att det inte ska ta över, som jag ofta känner att det gör. De här ganska tunga liksom röda bären lättas upp av en fräschör som ju är liksom från passionsfrukten. Den är väldigt välbalanserad, fyllig, något kort kanske, men väldigt god alltså. Det är ju inget som blåser mig av stolen liksom, men det är ju otroligt välgjort. Så en stark 4 av 5 än så länge. Då var det ju då dags för fem böcker som ligger absolut i botten över antal recensioner på Goodreads. Den som hade bäst på min olästa bokhylla, det var ju första Harry Potter-boken som hade 6 miljoner. Nu är vi nere på tvåsiffrigt, kan jag berätta. Två av de här böckerna är skrivna av samma författare och i samma serie. Så därför så har jag liksom valt en extra bok, bara för skojs skull. Vi börjar helt enkelt med då sjätte plats. Och det är Här är allt så perfekt av Niklas Orenius. En supertunnis. Den här är recenserad av 22 stycken personer. Det här är 23 stycken reportage, eller politiska samtidsreportage som det står här på boken. Niklas Orenius är ju liksom, som jag har förstått, och liksom lite känd för att liksom skriva väldigt, väldigt bra politiska reportage om liksom högern, om vapenexport, liksom om såna här brännheta frågor. Jag tror att jag liksom bara köpte den för en massa år sedan på bokmässan. Så att jag borde ju läsa den, eftersom det är samtidsreportage, så vore det ju synd om de blev oaktuella. Det ska bli väldigt kul att läsa den, även om väldigt få andra verkar vara så peppade på det. Nästa bok är också ett sånt där spontanköp som jag gjorde på bokmässan för några år sedan. Ur djupen ropar jag till dig av Benjamin Stengård. Och det här är ju ett seriealbum som, vad jag har förstått, är liksom ett skräckalbum som utspelar sig i Visby.
Vilket jag tyckte var kul. Jag tycker att det här liksom omslaget är väldigt, alltså det väcker mycket i mig. Alltså det är lite groteskt och det är liksom läskigt, men samtidigt liksom lite ledsamt. Så jag kände att det här skulle passa mig toppenbra. 20 recensioner har den på Goodreads. Alltså jag har en god känsla att det här kan vara en pärla som folk har missat bara för att Benjamin Stengård inte är känd liksom. Så återkommer med recension om den lever upp till mina förväntningar. Då tar vi då den första av två böcker av samma författare i samma serie som jag ska prata om. Och det är roligt för att den här serien så pratade jag ju också om när jag pratade om de mest älskade böckerna. För att de hade väldigt, väldigt högt medelbetyg. Kanske på grund av just att det var väldigt, väldigt få recensioner då. Men det är Undertryck av Niklas Lindroth. Det här är någon slags psykologisk thriller, tror jag, som liksom ska ta sig in i ens medvetande på något sätt. Jag tyckte just den liksom genren tycker jag är spännande. Sen att det är väldigt, väldigt få som har recenserat den gör mig kanske lite, lite skeptisk sådär på förhand. Men jag tänker att jag i alla fall ska ge första boken en chans. Och det är då den här. Den här har recenserats av 15 personer. Så det är med liksom lika delar skepsis och pepp som jag går in i läsandet av den här serien. Då var det dags för lite drickpaus. Vi har nått ungefär hälften av det här klippet. Skål. Alltså den här sältan som jag ändå kände vid de första klunkarna tycker jag är väldigt, väldigt tillbakadragen. Och det är kanske därför jag gillar den så mycket. Och nu har också en sötma kommit fram ganska markant. Den är ganska lätt syrlig. Så jag tycker egentligen att sötman liksom tar för sig allra mest. Men alltså, det är fortfarande en kanonbra öl. Ja, fortfarande 4 av 5. Nu är vi nere på de 3 absolut minst populära böckerna på min TBR. Och den här boken som jag ska visa nu, ändå ganska otippad, fast ändå inte, ni kommer förstå. Det är Lars Noréns dagbok del 2. Den som då utspelar sig från 2005 till 2012. Den är inte lika tjock som den första, som jag fortfarande kämpar med. Har inte läst i den på kanske ett år, men den står där liksom nära min säng och retar mig lite grann. Jag tycker jättemycket om den. Så det är ju lite förvånande för att den ju förmodligen är otroligt, otroligt bra, den här boken. Men för de som läste kanske första dagboken kanske kände, jag fattar nu på något sätt. Det är lite som med Knausgårds Min Kamp. Jag orkade första boken och sen så har jag inte läst de andra böckerna, även om jag tyckte att första boken var rätt bra. Den här har 9 personer recenserat på Goodreads. Den har ändå ett medelbetyg över 4, så att de som har läst den har ju gillat den. Och förmodligen är den här kalas. Men jag känner nu i efterhand, jag fick den väl typ runt 2012 när den släpptes. Inte lika sugen nu, även om jag tycker att Lars Norén skriver otroligt bra. Och berörande och spännande. Så vi får se om jag någonsin tar mig till den här, om jag tar mig igenom första. Ja, det återstår att se. Näst sista boken som jag ska prata om idag är en deckare som faktiskt också är utgiven på Wahlström och Widstrand. Alltså liksom ett stort förlag, men har ändå bara 8 recensioner på Goodreads. Det är Av samma blod av Tobias Olsson. Den här fick jag liksom av en vän, bara för att hon hade den hemma och hade läst den. Och det här är ju Tobias Olssons debut. Och den kanske helt enkelt bara har drunknat i liksom deckardjungeln. För att jag tycker att den låter spännande. Och alltså att en deckare utgiven på ett stort förlag har så här få recensioner. Det är liksom, det stämmer liksom inte riktigt, tycker jag. Om jag minns rätt så kommer vi liksom få följa en asyljurist, vilket ju är spännande. Och sen tror jag också att vi får följa någon polis. Men jag tror att det här kan vara toppen. Och att det här också är liksom en bok som bara har
försvunnit i bruset. Utan att den egentligen är... Inte för att den är dålig. Utan bara för att det råkar vara något annat som var liknande och snodde allt ljus. Liksom. Så ja, vi får se vad jag kommer tycka om det här. Slutligen har vi då andra delen i Niklas Lindroths liksom, psykologiska thriller. Den heter Bortglömd och har recenserats av 4 personer på Goodreads. Det är ju synd att det ska vara så få. Jag vet ju inte, det betyder ju inte att det är 4 personer som har läst den. Det är förmodligen ganska många mer, men det visar ju ändå på någonting att den här liksom inte riktigt har nått så många än. Den kan ju vara jättebra ändå. Jag hoppas ju verkligen på det. Men vi får se när jag har läst första boken. Och jag trodde kanske att det här liksom skulle vara en bild av då böcker som folk liksom är osugna på att läsa. Och att det är därför de har hamnat här nere. Men min känsla är bara att de liksom inte har nått igenom mediebruset. Att folk bara inte har hört talas om dem. Kanske förutom Lars Noréns dagbok då. Så det är kanske inte de minst populära. Det kanske är de som har fått minst uppmärksamhet eller någonting. Men har ni några sådana här böcker som ingen annan verkar prata om eller verkar vilja läsa, men som ni har på eran TBR, som ni trots det är otroligt peppade på? Skriv jättegärna en kommentar och tipsa om liksom potentiella guldklimpar som man kanske inte har hört talas om. Nu blir det slutbetyg på veckans öl. Den är bärig, den är söt, den är något syrlig, nästan ingen sälta. Kanske inte rätt i stilen då, men passar ju mig betydligt bättre än liksom standard gåses. Om det nu är pluralformen. Nåväl, det blir verkligen en stark 4 av 5 till Fruit Train av Fermenterarna. Ser så mycket fram emot att testa mer öl av dem. Det var allt för veckans klipp. Tack så jättemycket för att du har tittat. Jag hoppas att vi ses nästa vecka igen. För då är det ju dags att sammanfatta juli månads lästa böcker. Hoppas att vi ses då. Skål!